Vilken arga är störst förklarar hur du tänker. Så ja, det är lika bra att lösa dem. Omvandla en av dem i antingen centimeter eller kvadratcentimeter eller kvadratmeter. Jo, kanske det är enklare att omvandla i ado. Kanske det är enklare att omvandla 40 kvadratmeter i centimeter. Så en meter är 100 centimeter. En meter är 100 centimeter. Så har vi 40 400 000. 40 multiplicerar med 10 000 är 400 000 kvadratcentimeter. Så om man väljer nu då 45 000 40 000 gånger 10 till 100 000, nej 10 000, 100 000, ja 100 000, 400 000. Så det här är större. Så 45 000 kvadratcentimeter är mindre än kvadratcentimeter än 40 kvadratmeter. Så det här är störst. B. Då har vi, om vi omvandlar 2 kvadratkilometer i meter då. Då vet vi att 1 kilometer motsvarar 1000 meter. Så 1 kilometer motsvarar 1000 meter. Så har vi 2 miljoner. 10 upphöjt till 6. Kvadratmeter. Vad blir det nu då? Ja, då är det 2 kvadratkilometer är mycket större än 300 000 kvadratmeter. Då är det här är det största.